Vi har för det här arbetet identifierat tillsammans med barnrättsorganisationerna 4 prioriteringar. Den första är implementeringen av barn- och väpnad konfliktagendan. Och i det finns det flera, så att säga, underrubriker. Den andra prioriteringen har varit barns rätt att få sin röst hörd. Den tredje har varit barns rätt till utbildning. Den sista har varit barns rätt till hälsa inklusive mental hälsa. Och om man går tillbaks och tittar liksom, vad har vi gjort på alla de här 4 prioriteringarna? Så den första har ju då gällt arbetet i arbetsgruppen och det arbete som kollegorna har gjort i New York framförallt, men också vi här hemma, hur vi har stöttat upp. Det har handlat om att göra arbetsgruppen mer effektivt. Man har haft landspecifika resolutioner som man har antagit. Man har mainstreamat barn- och väpnad konfliktspråk i säkerhetsrådet. Man har gjort arbetet mer fältorienterat. Det här är bara ett fåtal exempel då. Och när det gäller de övriga 3 prioriteringarna, då har till exempel barns rätt att få sin röst hörd, då har jag åkt runt till olika konfliktkontexter och träffat barn, verkligen suttit länge med barn och lyssnat på dem, bett dem ge oss rekommendationer. Och de här rekommendationerna har sedan samlats och presenterats av statsminister Stefan Löfven i juli i år, då han ledde den öppna debatten om barn och väpnad konflikt. Så deras rekommendationer har, så att säga, nått ända in till säkerhetsrådet. Och under samma öppna debatt har också en ny resolution antagits om barn och väpnad konflikt, resolution 2427. Och i den kan man ju också se, den andas liksom barnens rekommendationer. Och just så finns det idag till exempel med att vi ska lyssna på barn. Man kan ju tycka att, men varför ska inte vuxna människor lyssna på barn? Det är väl en självklarhet, men det är det ju faktiskt inte alltid. Så att det är ju väldigt bra att det finns med. Och det är flera andra saker som finns med i resolution 2427 som är väldigt viktiga och väldigt bra. Och det är också en resolution som vi la fram själva, och 98 länder har, så att säga, ställt sig bakom den här resolutionen. Så du tycker att vi har fått konkreta resultat av vårt och andras länders arbete i den här frågan? Absolut. Så om man går tillbaks då till prioritering nummer 3, barns rätt till utbildning, då har SIDA under den här hösten beslutat att ge ett bidrag till Education Cannot Wait om 270 miljoner svenska kronor totalt. Annars har man ju gett pengar förstås genom olika FN-organ där de ibland har haft utbildningsprojekt, men här var det ju ett direkt, så att säga, bidrag till en utbildningsinsats. Och det är ju väldigt viktigt, och det handlar om när du har en konflikt så kan det dröja innan FN och civilsamhället kommer in. Så i det här lilla gapet, så att säga, då kommer Education Cannot Wait och sätter igång med utbildning. För man menar att utbildning är också, som det heter på engelska, life saving. Det är en humanitär kris, och ofta så tänker man att vi ska rädda liv, men skolor räddar liv, det är så. Sen den sista prioriteringen när det gäller barns rätt till hälsa inklusive psykosocialt stöd, så ska vi ju precis nu lansera en handbok som vi har gett i uppdrag till Rädda Barnen att ta fram. Och den här handboken är till för sjukvårdspersonal som är ute i väpnade kontexter, om hur de ska arbeta med barn, hur de ska skydda barn och hur de ska, så att säga, hantera traumatiserade barn. Och det bygger ju på frågor
kring skydd av barn, kring internationell humanitär rätt, barnkonventionen och så vidare. Så att man kan väl säga att vi kan bocka av alla de här fyra prioriteringarna. Så ja, jag tycker att vi har kunnat leverera på alla punkter, alla de prioriteringar som vi har satt upp för det här arbetet. Mm. Tack så mycket.